Madde, ja. Det är ju så varmt ja. Ute. Ja, inte det här. Det här kunde lika gärna vara juli vi stod och visade den här bilden, ja. Eller hur? Ja. Lite så här sommarfeeling är det. Det var 21 grader i Göteborg igår. Den här Lars-Gunnar Hallsten, Stångehuvud, Bohuslän. Kanske lite svalare när man kommer ut liksom över det här kalla vattnet. Men det är ju extremt varm luft som pumpas in över landet. Så här såg det ut igår, Göteborg 21 grader och det vinden 16 grader. Det brukar inte vara så här. Får jag bara fråga? Ja. Begreppet pumpa in, är det liksom pulsera. Är det så? Det är inte så att det liksom pulsera. Utan det kommer liksom i så. Ja, men lite så här. Mm. Och så beror det lite på topografin. Tänk cykelpump. Ja. Så här. Kan vi koncentrera oss på den här kartan nu? Så här, klart väder, men de här gula molnen, det är dimmoln och det är precis det som håller på att bildas på flera platser nu. Men så småningom så kommer det brännas bort av solen. Och temperaturerna nu, kolla, det är redan nu. Det här brukar ju vara dagstemperaturer så här års. En kort titt på kartan, återigen en dag med de här extremt höga temperaturerna. Och vi kommer säkert se de här temperaturerna nu fredag, lördag och söndag också. Men som sagt, var dimma lite här och var som ja, delvis här, framförallt i skärgården, kan dröja sig kvar. Men om det, men lite, ja. Om det är så här till söndag, det är ju inte så att på måndag bara störtdyker. Nej, men då, det som händer det är ju liksom att lågtrycket blir lite starkare, högtrycket blir lite svagare och då kommer de här fronterna västerifrån. Kan det falla 10 grader? Skulle kunna, men det kommer inte göra det på måndag. Bra. Tack snälla. Snyggt här också.